Om du är en tonåring eller ung vuxen som är intresserad av ekonomi måste jag tipsa om Unga Aktiesparare, där jag har varit med i över 5 år nu som ideellt engagerad på styrelsenivå, för att det har gett mig så mycket och möjlighet att träffa fantastiska människor som kanske också delar det intresset som du antingen har eller vill utforska mer kring privatekonomi och investeringar. Det är en mötesplats som kan ge en vänner för livet, men det kan också leda till kanske karriärsmöjligheter och såklart kunskap inom sparande och ekonomi. Det finns över hela Sverige. Det är faktiskt världens största ungdomsförbund också. Så bra är vi svenskar på att tänka på privatekonomi faktiskt i ett globalt perspektiv. Och vi har också många digitala utbildningar. Så är du intresserad av det, man kan vara gratis medlem. Därefter, om man är nöjd, kan man också uppgradera till att bli betalad medlem. Jag kommer själv hålla en hel del event som du kommer att hitta i Lund ifall du befinner dig i Skåne. Och det finns lokala avdelningar som sagt i princip hela Sverige. Så ungaaktiesparare.se så kan du läsa mer.